1362 till en kaka använde Anna 3/4 hekto smör. Hon delar kakan i lika stora bitar. Hur mycket smör innehåller en bit om hon delar eller delat kakan i 3 delar? Så man dividerar det med 3 då. Det här är A nu. Då har vi 3/4 multiplicerat med. Finns 1 där som jag nämner den just nu. Så blir det 1/3. Så har vi. Kan vi. A. Det finns 2 sätt som ni kan göra. Jag skriver här kanske den andra sättet. Det är lättare att se. Den här blir 1. Så det blir 1/4. Eller om ni vill så är det 3. Och sen. 12 delar. Och sen förkortar man den. Så blir det 1/4. Förkortar med 3. Så blir det 1/4. Men den här är det. Man ser direkt här. Man behöver inte förkorta. Vi tittar på B. Ser B. 5 delar. Så har vi 3/4. En fjärdedel hekto blir det där då. 3/4 dividerar med 3. Och vi har 1 där också. Så har vi. 1/5. Dividerat med 5 blir det. Så det här är fel. Så har vi 3/4. Multiplicerar med. Det finns 1 där som nämner en. Så har vi 1/5. Så har vi 3/20. Och det här hekto naturligtvis.